Hallo, hallo. En till välsignad dag på musikcafé. Det är helt otroligt. Man får vart välsignelse, man får möta så många människor. Så det är helt otroligt. Vad ska jag säga? Människor från Nepal, Vietnam. Människor stora och små med olika behov. Någon vill komma in och prata, någon vill komma och spela, någon vill komma och vara... Kanske köpa något smått och handla saft och godis. Sitta här i soffan som vanligt och prata lite. Och vi... Ja, det var så fint. Vad ska jag säga? Jag bara vill blanda snabbt det här enkla klippet. Men här är vi utan mask. Ovaccinerade. Jag är på gott humör. Jag är frisk, jag känner av att det här är hett stoff, att det är sån propaganda och sån tryck nu. Och just precis för en stund sedan så fick jag ett bud på Messenger. En person som skickade Mårten, jag håller helt med dig. Och också mot all den propaganda, allt som spottas ut, som tvingas på oss. Håll ut, tack för att du skriver på Facebook och kör på. Och får man ens vara mot mainstream? Får man ens gå andra vägar? Måste alla nu gå samma väg och alla måste ta vaccin och alla måste gå med mask och alla måste hålla avstånd och så vidare? Fortfarande efter 1,5 år. För en stund så var det en man utanför här som jag träffade som frågade hur har det gått med i pandemitider? Han har haft det svårt här. Så här, nej, vi har haft helt normalt öppet här och Vi har öppet. Vi är här helt öppet. Musikcafé, butiken finns här. Och här är det till salu, gitarrer och grejer och pianon och ukulelen och roliga saker och allt du behöver i musikväg. Men det bästa med det här stället är ju gemenskapen, fellowship. Och få bjuda på Jesu kärlek. Här kommer en New Age-typer och frågar, vad är det för ställe? Det är bra stämning här. Vad är det för någon? Det är bra stämning. Det är Guds kärlek, säger jag. Det är Guds kärlek. Guds kärlek. Och idag kom det några från Vietnam och var glad att vara här. Och så det här häftet jag hade på bordet här. Vad är det för någonting? Ja, du får det gratis. Hon såg på det och sa, jaha, oj. Det finns mera här, sa jag. Det finns ju mera att ta. Kom hit och titta. Och där, att man liksom håller på att bygga upp ett skåp här med alla möjliga traktater och biblar på olika språk. Här är på farsi, på arabiska, på kurdiska, på dari, på ukrainska, på ryska, på somali, på spanska, på japanska, på koranska, tjenska, vietnamesiska. Alla möjliga språk. Bibeln säger, var beredd att svara var och en som begär besked om ett hopp. Och jag fick här avsluta dagen med att hjälpa en ung man att förstå att Gud har lovat att aldrig överge dig. Och det sa jag också till en kvinna som kom in här i nöd och ville ha hjälp och stöd. Och hon var i nöd och i tårar. Och vi bad tillsammans. Vi säger samma sak för henne. Hebreerbrevet 13, vers 5. Gud själv har sagt, jag ska aldrig överge dig. Jag ska aldrig lämna dig. Det är Guds ord. Så håll fast vid Guds ord och Guds löften. Var inte rädd. Håll fast vid Guds ord och Guds löften. Vad som än händer, är det sjukdom, är det corona, är det ensamhet, depressioner, svårigheter, ekonomi. Så håll fast vid Guds ord, vad som än händer. Så är det. Ni ska lära känna sanningen, säger Jesus, och sanningen ska göra er fria. Och det var kort nu bara en hälsning från musikcafé i Vasa. Jag har glömt bort säkert att säga någonting, men jag vill bara kort berätta hur glad jag är när folk hittar hit. Och från olika länder, olika folk, olika språk. Stora, små. Sist här, nu idag, kom det en familj som ska ut som missionärer. Långa vägar, de kom in hit, barn lekte och jag gav dem till gåvor och presenter och så här. Och kram om dem. Ja, jag kramas. Yes. Fast det var en kille som var här som också är speciell och han är en sån här rockare. Och jag frågade, får jag krama dig? Han sa, nej, jag är ingen kramperson. Jag är ingen sån här kramig person. Så fick jag klapp på axeln istället. Ja, God bless. Jag menar, de ser kärleken, de ser omsorgen. De här
de kan missa att Gud bor här, att Gud älskar dem. För de får så klart höra, samma person fick höra förra veckan att jag ber för honom varje dag. Och han sa, jag är inte kristen. Så han tänker att för sin, han kanske tar avstånd, inte alls kommer hit mera. Om jag bränner broarna, han kommer idag. Varje dag igen. Och så här funkar det. Vi ska vara tydliga med vårt vittnesbörd, inte skämmas. Och vara klara med Guds ord och hålla fast vid Guds ord. Så mina vänner som nu åker utomlands, God bless them. Mina vänner som far som missionärer. Och jag välsignar dem i Jesu namn, jag ber för dem. Och öppna dörren. Det står så här. Så började allt det här i musikcafé. Gud gav ett ord från Uppenbarelseboken 3:8. Och där står det så här. Se, jag har ställt en dörr öppen för dig som ingen kan stänga. För du håller fast i mitt ord. Och inte förneka mitt namn. Så är det. Det är som att ta liften upp. Lyftkranen. Sätta sig på lyftkranen och stiga upp till högre höjden. När Guds ord får leva för dig, Guds ord får helt enkelt vara det som bestämmer över dig. Och ger dig kraft och öppna dörrar. Och ger dig välsignelser och beskydd. Så, nu är vi på slutrakan. Jag vill bara säga, Gud välsigna dig, gå med Gud. Var välsignad. Amen. Okej. Okay.